Jag ska lösa ekvationen y är lika med 1,8 minus y. Minus y är mindre än plus y. Plus y är större. Så det jag gör är att jag flyttar över allting som finns på högersidan till vänstersidan. Så jag får addera här med y. Och addera här med y. Och då får jag totalt två stycken y på vänstersidan lika med 1,8 och sedan dividera med två på båda sidor så får jag att y är lika med 0,9.